Ja, kära vänner. Det är en ny vecka. Jag undrar om det blir händelserik. Behöver man undra det? Nej, jag tror inte om man behöver göra faktiskt. Det tror jag inte man behöver göra. Det här blir speciellt. Mycket så jävla speciellt. Faktiskt. Det är en ny vecka. Vi skriver den 26 juni 2023. Nya veckor börjar med måndagar. Måndagar innebär måndagsmys. Ja. Romanen, fiktionen. Optiken. Bilden. Folkbildning. Insikten, förståelsen. Fakta, skriker populast. Fakta. Men ska ni inte försöka sätta ihop de fakta ni har först innan ni får mer fakta? Tänka hur det kan hänga ihop, liksom. Korstabuleringsvis. Inte det en bättre... Är det här med att använda fantasi? Är det som är det fria tänkandet? Nej, jag är inte säker. Kan det vara det? Med det passar jag lite grann för att det är troll som vill ha innehållsförteckningar. Naturligtvis vet jag att den gängse publiken hänger på. De kommer inte med sådana där uttryck längre. Nej, nej. Det kommer fram i de här tiderna. Vilka är vad egentligen? Vladimir Putin, han säger, han kan förlåta. Men inte förrädare. Donald Trump säger att han... Ja, han kan tänka sig att bli helt utfattig. För att se vilka som vänder honom ryggen. Vilka som bara hänger med i medgång. Han pratar också om förrädare. Undrar varför de gör det. Känner de varandra? Ja, Donald Trump säger att han känner Vladimir Putin och kan få stopp på kriget på mindre än 24 timmar. Och det kommer han göra innan han återinträder som president. Men det kanske är fel. Jag vet inte. Jag vet inte. Ja. Det är ju det där med om det föreligger någon motverkan mot den här djupa staten. Det är ju frågan nu för många. Det ser lite tokigt ut faktiskt för de som inte tycker att det finns någon sån verksamhet som den djupa staten bedriver. Nej, det kan vara tillfälligheter. Gamla underhållsproblem. Vem vet, saker som går upp och ner här i världen. Ja. Inte bara ubåtar, kanske berg- och dalbanor. Ja. Ja, man vet ju inte, det där är konstigt. Ja. Romanerna, ja. Some of all fears med Clancy, Love Clancy. Nazisterna. CIA. Försöker starta krig där. Ryssland sätter av. Det var en anfall, var det inte det? Jo, just det var det. Backchannels. Har vi pratat något om backchannels, tror jag? Kommunikationslinjer alltså. Eller linjer till och med. Kim Jong-un, Nordkorea. Just det. Han är kompis med den där basketspelaren. Man. Han är... All piercing och tatueringar där. Just det, han ja. Kim läser Schweiz. Ja, konstigt. Samtidigt som Clancy ungefär så var det Garbo för svensk del. Varför var det så viktigt med det, tror? Hade Sverige en roll i det här internationellt sett, tror?
Kanske man måste precisera lite vad som skulle hända i Sverige för att få den större bilden. Men då kanske man kan säga det, och då kanske man, de här faktafånarna, skulle, då kan man säga då kanske 4 haubitsbataljoner, 3 infanteribrigader, lite stridsbåt kanske om man på det också. Då fattar de allting. Ja, som sagt, troll eller inte, men ja, ja. Stellan, han sa ju så här, kommer ni ihåg det? Jag läste upp det här i tredje gången. Denna bok tillägnas alla de goda människor som med sina modiga handlingar gjort att upplösningen i verkligheten blev mycket bättre än i denna bok. Punkt, punkt, punkt. Hoppas jag. Det är den här boken. Men, ja, han hoppades, Stellan. Hoppades han på att Ivar Thor Grey kände till lite om kolonialväldes verksamhet. Grey. Greystoke. Han blev engelsk general, han. Ivar Thor Grey. Det blev han. Samerna berättade han efter sina, om sina äventyr för Astrid Lindgren. Konstigt det där. Märklig historia. Verkligen, verkligen konstig. Det finns mycket att tänka på nu. Det finns mycket att tänka på. Men Ivar Thor Grey, han kunde nog en del om det. Soldat under 13 fanor och generalspersoner, jag vet inte, 6-7 stycken var det väl. Och ingen minut i det svenska försvaret, med Nordstjärneorden fick han. Det fick han, ja. Konstigt gammalt det där. Ja, ska gunga lite så skodst. Där var min mage. Men det här är stolen. Ja. Det är när det är varmt i rummet som det knarrar om stolen. Men temperaturen stiger över omvärld. Och ni är fantastiska. Ni ska ha det största. Och tack för gåvor på Swish och Patreon. För att ni fördjupar det på karlnorberg.se och för att ni hakar på telegramtjänsten Satelliter. Ja. Satelliter. Satelliten. I skiten satelliten. En dag som denna. Wonderpods, underpoddar. Idag är det inte roligt att vara forskare på FOI. Det tror jag inte, jag tror det är värdelöst. Jag tror att det är värdelöst. Jag vet att ljudinspelningen funkade bra i går kväll eller om det var i morse. Jag tror det var igår kväll till och med. Någon blev förbannad på den här FOI-undersökningen som beställts av Säpo. Där sidan 91 behandlade yours truly. Konstigt det där. Ingen åsiktsregistrering alls. Förvaltningsdomstolar. Ja, konstigt. Det är märkligt. Det är märkligt alltså. Lagstiftningen. Den amerikanska lagstiftningen. Den svenska nya lagstiftningen. Kombinationen. Vad kan det bli av det här, tro? Rätt att överlåta delar av förvaltningen. Konstigt. Det här med nya pass verkar lite... Varför har de till...
satt en så rigorös administration på det där. Kanske har det varit för lättvindigt tidigare. Kan det vara så? Ja, kanske man måste hålla folk på plats mer nu. Kan det finnas en poäng med det, jag tror. Kan någon ha tänkt, kan någon ha planerat? De där på bilden, ni vet. Recep Tayyip Erdogan, Xi Jinping, Vladimir Putin och Donald Trump. Ericsson Globe en gång i tiden. Ja. Gud vet vad, alltså. Ja. Det går bra för Volvo. Geelys ägare. Nej. Geelys med Volvos ägare. Ja, just det. De samarbetar fortfarande med Ryssland. Ja. Det är ju konstigt. Mm. Tänk att ingen har tänkt på det där. Men nytt humanitärt stöd till Ukraina blir det i alla fall om man har presenterat ett nytt paket med humanitärt stöd till Ukraina på 380 miljoner kronor. Ja, stöd tar sikte på de mest akuta behoven och betonar civilsamhällesorganisationernas roll, NGO:erna alltså. Bland annat får ukrainska Röda Korset pengar. Behoven i Ukraina är enorma och ännu mer akuta efter förstörelsen av Kachovka-dammen den 6 juni. Mm. Ja, jag vet ju inte. Jag vet inte, konstigt. Mm. När striderna nu intensifieras längs fronten är det centralt att biståndsaktörer är redo att backa upp och ge stöd till hjälpbehövande civila. Sveriges stöd hjälper våra partners att vara på plats och agera på kort och lång sikt där behoven är som störst, säger bistånds- och utrikesminister Johan Forssell, Moderaterna, i ett pressmeddelande. Ja, vad kan möjligen gå fel i det här? Mm, Sverige verkar inblandade. Milt uttryckt. Mm, faktiskt. Ja, det är fantastiskt alltså. Och man kan ju stödja det här genom att prenumerera på postkodblufferiet och så också. Så hjälper man ju till och skänker pengar till Hillary Clinton. Hon som i fredags hängdes ut av John Durham i kongressförhören för att ha initierat och finansierat och på alla upptänkliga sätt bidragit till de här utredningarna mot Donald Trump som har inneburit att man har lagt sig i valet. Ja, det är högmålsbrott, ja. Mm, högförräderi, vad fint. Det är klart att det blev lite händelserikt, för om det hade varit nödvändigt att släppa ut i tidningarna, då hade det blivit tokigt. Ja, det hade det blivit. Ja, man måste liksom täcka för det här nu på något vis. Mm. Skymma över. Och genast så störtade Bergedalbanan ner där, ja. Men inte nog med det. Det är samma Park & Resort firma. Ja. De har rekord på besöksintäkter. Är det mycket omkostnad på besöksintäkter? Mm. Är det som en tvättmaskin kanske? Mm. Man vet ju inte riktigt. Man vet ju inte bara för att bottar loggar in där och spatserar i godan ro in i parken. Mm. Kanske om inte syns osynlig man lite mer. Sådär kanske. Ja, märkligt som fan alltså. Mm. Och det här med Wagner-upproret, det var väl en konstig grej alltså. Och ja, det önsketänkande det här med Wagner, att det har ledde till försvagning av Ryssland. Vladimir Putins ondsinta makt. Jag vet fan inte längre alltså. Allvarligt talat. Är det svårt att förstå att det föreligger en samverkan mellan de länder som motverkar den djupa staten, alltså exploateringen av det egna landet för olika länders befolkning. Jag vet inte. Kan det vara så svårt att förstå? Jag har ingen aning. Nej, nej. Ja.
Och ja, vad ska man säga? Mycket av de här delningarna, det är ju rena, vad ska man säga, som delas in då. Så jag sorterar ju bort oerhörda mängder alltså. Men ja, vad är det här för något egentligen? Är det svårt att se? Det går som en anka, låter som en anka, luktar som en anka, ser ut som en anka. Men det är en tandemcykel. Ja, jag vet inte. Ja, speciellt alltså. Krigshetsare eller fredsivare. Det blir väldigt konstigt det där med Wagnergruppen som bytte fot och blev anti-Kreml. Och sen bytte de fot igen. Ja, 280 grader snurrat varv och gick de åt samma håll. Och sen blev de riktiga pajsarna där alltså. Ja, de fick lite asyl hos Lukashenko i Vitryssland. Fast de som inte hade följt med på den här eskapaden, de... Ja, vad hände med dem? Jo, de fick möjlighet att skriva kontrakt med den ryska staten istället och upphöra att vara icke-reguljära enheter. Ja, det är svårt det där. Många som tycker det är konstigt. Krigshetsare eller fredsivrare. Svensken vet inte riktigt. Det är ju trots allt en egna plånbok som spelar all roll i hela världen. För dem själva, men inte all roll för hela världen i övrigt. Och det blir ju ett problem när de där två intressena möts liksom. Det blir inte Clash of the Titans. Sverige är lite för litet för det. Och hur var det där med den där konstiga som är Gröna Lund och den där Berg-Dalbanan? Var det inte något konstigt med någon grupp även på Kolmården? Det var lite sådana här gruppdynamiska utvecklingsproblem. Det var inte direkt så där tillhöra fasen och sådär, men nej, ingen kontrollfas heller. Jo förresten, det kanske var lite kontrollfas där. Det var de där skötarna, va, med de där vargarna tror jag. När flocken hade utvecklat massa konstiga egenskaper. Var det inte så? Det var någon form av hybridvargar för mig. Var de genmanipulerade då på något vis eller? Ja, på ett eller annat vis måste de ha varit det, om det var någon form av hybrid. Det kanske var så. Det kan ju vara så. Ja, störda beteendemönster inom Parken Resorts verksamhet som varit olycksdrabbade får man väl säga. Ja. De här schimpanserna, var det inte något lurigt med dem också? Jo, det tror jag. Det tror jag. Det var han ledarhanden, han samlade till och med vapenen. Tillhyggen och grejer. Han hade också utvecklats på något konstigt sätt. Hade de samarbeten med några lärosäten, tror jag. Jag vet ju inte det, så att säga. Det har jag ingen aning om. Jo, man kan visserligen läsa det, som det behöver inte vara sant heller. Hade de något sånt på Grönan också? Då hade de ju också några problem med några gäng som drev runt och stökade. Eller var det inte så? Jo, så var det. Men det kommer väl knappast att vi inte... Nej. Hur kan det... Det kan tro inte jag. Nej. Man ska bara strunta i allt sånt där och inte tänka efter. Ja, märkligt alltså. Jag vet inte. Är det någon som har grejat med det där, tror jag? Inte skulle väl Saab i kombination med Ericsson undersöka om det fanns möjligheter?
Och skulle man det så skulle man ju göra de här försöken på människor direkt. Ja. Ja, jag vet inte. Märkligt är det i alla fall. Spionvalar och annat. Kanske någon ville skicka ett budskap. Jag vet inte. De opererar in elektroder gärna på delfinerna på 50-talet. Men sen upphörde de alla som där försök. Ja, det gjorde de. Jag vet inte. Ukraina svartlista nu i alla fall. Volvos ägare Gili som jag sa tidigare här. Ja. Och det är näst största ägaren i Volvo. Och den svartlistas, det rapporterar Dagens Industri. Anledningen är att Gili fortsätter sälja bilar till Ryssland och betalar skatt där. Enligt den ukrainska antikorruptionsmyndigheten NASK. Alltså N-A-Z. Ja. Det hette inte NAS i alla fall. Nej, NASI. Nej. Medan andra fordonstillverkare från Europa, Japan och Korea har slutat med sin försäljning i Ryssland efter invasionen av Ukraina har Geely fortsatt att betala skatt i Ryssland, stöttat deras ekonomi och på så sätt sponsrat aggressionen mot Ukraina. Företagsledning har på inget sätt fördömt Rysslands aggressiva och orättfärdiga krig mot Ukraina, skriver myndigheterna på sin hemsida. Enligt myndigheten dubblade Geely sin försäljning i Ryssland under årets tre första månader jämfört med samma period året innan. Ja, är det inte för jävligt så säg alltså. Faktiskt, det är helt otroligt alltså. Så jag måste torka en tår alltså. Det måste jag göra. Det här är något helt märkligt med den här tiden. Jag undrar vad som kommer sen. Ja. Det som kommer idag, det eller kanske redan har varit nu. Jag vet hur långt den har kommit. Det är så. Men som sagt. Det kommer att bli väsen. Var så säker. Det kommer att bli. Och Alex Schulman, han mår inte bra. Han mår inte bra. Vad kan stackaren egentligen ha gjort? För att behöva framställa sig själv som man gör nu. Det är ju konstigt. Tunga i skallen. Unikt. Bakfulla. Släpar vi oss upp den morgonen. Passerade gårdagens middagsbord som vi aldrig orkat duka av innan vi gick och lovade oss. Tittade med avsmak på fimparna och som vi tryckt ner i gräddfilen. Ja, stil har väl aldrig varit hans grej riktigt, va? Nej. Matresterna utspridda över hela bordet. Något djur hade varit här under natten och äcklat sig. Gick till kylen, drack en hel Fanta direkt ur flaskan och tittade genom nyhetssajterna. Och det tog väl en stund att fatta rubrikerna. Fick läsa om ingressen ett par gånger. Wagnerledaren Prigozjin hade... Han kallar för Putins kock hade slutligen fått nog av Rysslands usla militärstyre och nu tagit sin armé och gått mot Moskva. Det var ju hela 5000 man då, noga räknat. Några 25 var aldrig frågan om. För att vad? Det är ingen riktigt som hade klart för sig det. Myteri. En statskupp. Vad var det som pågick? Ett snabbt beslut fattades den morgonen. Jag lägger undan allt jag följer nu i det här permanent. Jag satte upp en liten egen nyhetsdesk. Jag var norra Gotlands TT. Både dator och telefon sa åt ungarna att stänga av Netflix för jag behövde bandbredden. Snabbt scrollande. Plötsligt... koncentrerad och professionell. Det här är på riktigt. Det fanns ett par till i släkten som gjorde samma sak. Och vi satt med krökta ryggar och delade ivrigt med oss av ny information till varandra. Moskva inför undantagstillstånd.
Kremlsoldater gräver upp hela motorvägen för att stoppa Wagner. Ni kommer att berätta om den här dagen för era barnbarn, röt jag åt en av ungarna som passerade, och flickan tittade skrämt på mig och försvann sen för att bada. Jag noterade att det vi höll på med var en mestadels manlig syssla, medelålders män i behov av att kontrollera världen. Kvinnorna gjorde annat, de tog disken från igår och plockade i ordning alla tomglasen, och varje gång de släppte ner en flaska i en kasse in till oss så lät det så högt att det slog slint i huvudet. Men vi lät oss inte störas, vi var deltagare i ett historiskt skede. Nu, ni kommer att berätta om den här dagen för era barnbarn, röt jag åt en av ungarna som passerade, och flickan tittade skrämt på mig och försvann som sagt för att bada. Man undrar varför repeterar han det där för? Vi läste feederna då och hade flera fönster uppe samtidigt på datorn. Oj. BBC live feed och Twitter, och någon gick förbi och så fråga hur går det, som om det vore en tennismatch, och vi svarar det är 60 mil från Moskva. Nej, 40, det är 40 mil från Moskva. Ja, det var som en sport och vi alla var överens. Nu håller vi på den här krigsförbrytaren. Nu håller vi tummarna för att den här satans mördaren ska lyckas välta Moskva. Ja, vi hade inga dubier. Vi höll på Wagner 100%. En militär grupp vars brott mot mänskligheten väl är i nivå med IS, eller kanske ännu värre. Nu åkte de som våra hjältar i konvoj norrut, och ingenting stoppar dem. Rapporter om att alla la ner sina vapen när de kom i varje ny stad följde på knä för att, den store Prigozjin, och ryktena gick i fiderna och vi delade glatt med oss av allt som inte var sant. Putin flyr som en råtta på väg till Kazakstan. Wagner har skjutit ner ett flygplan fullastat med ryska soldater. Och dagen gick och kvällen kom och vi drack mycket vatten för att klara det hårda arbetet som satt oss på sådana prov. Men det blev mer och mer diffust. Frågorna från de som inte brydde sig lika mycket om världen, världens framtid, blev färre och våra svar blev dunkla. Till slut sa vi ingenting, för vi fattade inte. Prigozjin hade avbrutit marschen mot Moskva. Han har gjort en deal med Putin via Vitrysslands ledare Lukashenko. En film på Prigozjin med entourage som lämnade ryska staden Rostov vid Don i någon sorts limo. Där är han. Han är stor och leende. Lite extravagant. En grand personality. Lite som en paramilitär version av Gert Wingårdh. Folket jublar. Alla filmar honom med iPhone. Han lämnar Ryssland som en hjälte. Varför? Jag satt där ensam i kvällen och frågade mig själv. Vad hände? Vi hade läst varenda rad. Tagit del av varenda rapport. Sett varenda skakigt klipp. Vi visste allt och vi visste ingenting. Vi fattade aldrig hur det började. Vi fattade inte vad som hände. När det pågick. Och vi fattade inte hur det slutade. Norra Gotlands TT stängdes ner. Telefoner och laptops stoppades undan. Vi kröp till kojs. Måste få sömn. Det kan bli hårt arbete imorgon också. Ja. Tänk så det kan bli alltså. Var det teater det där alltså? Alltihopa. Ja. Var det svårt att fatta? Det var alldeles för svårt för alldeles för många att fatta att det var det. Det var det. Helt säkert. Men också skulle kanske om man hade fått lite fakta. Lite antal bilar. Känslor. Men det går inte som fakta. Tankarna är inte heller fakta. Ja, som sagt, vi såg det aldrig komma. Stod Kolmården och Furuvik stänger sina åkattraktioner. Konstigt. Undrar om den gemensamma nämnaren är just den här
modern, koncernmodern. Mm. Ja, Kolmården får ju bidrag från stiftelser och det får Furvik också. Alldeles säkert. Mm. Men frågan är vad det där med gröna, vad det är för någonting. Det kan vara en tvättmaskin tror jag också. Mm. Lite grann så ja. Mm. Ja. Det kan man ju säga. Mm. Är speciellt det här nu. Det blir inte så mycket mer speciellt idag i alla fall kanske. Eller det vet man ju inte. Men, mm. Ja, vi får väl... Mm. Som sagt... ska det vara folk ute på gatorna kanske? Mycket folk ute på gatorna. Är det det som är poängen? Tror. Ja, det vet man ju inte. Men man kan säga så här att när John Durham säger att han inte avser åtala, eller i varje fall inte väcker något åtal mot Hillary Clinton, Barack Obama, Joe Biden, underrättelsetjänstcheferna och så vidare, så beror det på att det är någon annan som ska åtalas för er. Ju längre bort är det inte. Längre bort är det inte. Och den typen av förbrytelser, de kommer att ombesörjas av amerikanska militären. Så är det också. Ja. Och då finns det ju massa naturligtvis, ja, hugade pretendenter på att jämna ut planen lite. Mm. Då kommer det bli lite sura miner på sina håll. Mm. Så är det. Och då är det inte så bra med stora folksamlingar sådär. Nej. Det är det inte faktiskt. Mm. Men som sagt, det är sällan bara en sak i det här. Aldrig. Det är alltid fler helt enkelt. Ja, och hur ser då det här ut egentligen? Om Putin fejkade den här kuppen och det gick ut på att accentuera illojala militärer i Ryssland till exempel. Det kan ju vara dags för det att ta de här sista nu då. Ja, de här kom ju på slutet. Det är lite grann som den här FOI-undersökningen. Det är nog kanske meningen som Martin ställde frågan i slutet av hans klipp igår där. Mm. Det är uppenbart att de alternativrörelserna eller alternativrörelsen är i behov av en alternativrörelse. Det är, så är det ju. Mm. Så är det ju. Och då måste man ju jämföra i det här. Vem har gjort vad och varför? Vad är det för någonting som förs fram egentligen? Mm. Att det, ja, så att säga, adressera symptomen som grundläggande problem. Nej. Ingen bra idé. Ingen bra idé. Ja. Och som sagt, alltså det här med att inbilla Ukraina att det är bara att knalla framåt alltså. Och Ryssland är svaga. Ja, det var ju uppenbart, det sa vi från början här nu, att det är ju det så att säga modus operandi man kör här. Fast då är det ju Ryssland då som har hand om de här överförvaltningsmyndigheterna och mm. Och det fan var 31 stycken sådana lokalkontor i Stockholm och 30 till ungefär i kranskommunerna. Mm. Och den där märkliga lagstiftningen, inte minst den amerikanska lagstiftningen där. Mm. Mycket märkligt alltså. Mm.
och den nya svenska med överlåta förvaltning. Känner de här människorna? Hur hänger det här ihop egentligen? Sverige är ju inte inblandad i någonting. Sverige är neutralt och en humanitär stormakt. Som Guds försyn och ja, det är naturen alltså. Hade ett företag som kom i besittning över telekominfrastrukturen i typ 184 länder. Och kraftförsörjningen dessutom, ja just det. Jag får inte tala om utvinningen av naturresurser. Latinamerika. Sydamerika. Ja, vad konstigt alltså. Det var märkligt det där. Fanns det inte släktingar till Krupp där i Chile för mig? Jag tror det, va? Hur kom de dit? Vad handlar det där om? Krupp, var det den där samma Krupp som Bofors hade att göra med i frågan om fältartilleri tillverkat innan bläcket hade torkat på fredstraktatet i Versailles? Det som ovillkorligen gjorde det, hela den businessen till att ja, det där var aldrig avsett att hålla någonstans. Nej. Märkligt det där alltså. Mycket märkligt. Ja. Och det var väl något med det här. Hade inte Pentagon hål i budgeten igen alltså. Eller i bokföringen. Och fattas en hacka. 6,2 miljarder dollar. Jag vet inte. Konstigt. Dök de där upp någonstans? Ja, det är konstigt. Var det på något Wagner-kontor? Var det Sankt Petersburg? Ja, där är ju Vladimir Putin lite hemma på judoklubben i alla fall, känner jag till. Jag känner någon annan som har svart bälte i judo där på den klubben faktiskt. Så är jag. Speciellt alltså. Ja, det var lite speciellt gjort det där får man ju säga i alla fall. Och England, ja. 11 000 brittiska medborgare kräver en folkomröstning för att häva sanktionerna mot Ryssland. De där sanktionerna, vem är det som har drabbats av dem egentligen? Varför tycker engelsmännen att det är dåligt helt plötsligt? Ja, jag vet inte. Märkligt helt enkelt, ja. Och Japan, där gamla historien med Japan. Rysk-japanska kriget, finansieringen. Ja, första ryska revolutionsförsöket där 1907, va? Takahashi, Schiff. Men det sitter inte ihop, det gör inte det alltså. Nej, har aldrig gjort, kommer aldrig att göra. Paniken är alltså monumental inom den djupa statens led nu. Och ja, informationsfördelen är helt borta. Man kontrollerar inte narrativet. De vattentäta skotten läcker som, ja, de är helt borta, säger man. Ja, brandväggarna har brunnit ner alltså. Ja, som sagt, en president, vicepresident och senator som har ertappats med att ha 20 skalbolag och hela familjen inblandad i den här härvan. Och FBI känner till allting i den här kampanjen mot, alltså valinterferensen.
mot Donald Trumps kampanj. Mm. Ja, men ändå inget åtal alltså. Fantastiskt alltså. Mm. Och de har haft kontroll sedan lång tid tillbaka, men det är ju liksom över nu. Och man kan ju verkligen, man kan ju tycka då att det är lite märkligt att all information som kongressen mottar kommer ut och den djupa staten inte har någon kontroll över det här, att det blir så här ändå. Ja, det är ju klart att de måste ju till en massa sådana här falskflaggor och skit för att folk inte ska få glasklart för sig. Men hur blir det då här hemma? Vad har svenska tidningar förmedlat det de har förmedlat då, då? Och basunerat ut det? Mm. Hur kommer det sig? Vad lämnar det svenska politiker i den här diskussionen egentligen? Det kan man inte säga. Det är omöjligt att veta. Mm. Vad sa han, MacGregor, den här översten? Pansarkillen där. Uh-huh. Just det, ja. Men han sa någonting om att måste kalla in en massa pensionerat folk. Mm. Igen. Mm. Det kom eftersom, så att säga, ja, den andliga resningen och karaktärsmässiga spänsten i de militära leden har ju faktiskt lett oss hit dit vi är. Även för svenskt vidkommande i så mått. Mm. Och det måste nog faktiskt snäppas om lite grann. Mm. Det är för mycket moralisk deviation. Det är för mycket MeToo. Det är för mycket HBQT. Ja, det är för mycket politisering. Mm. Ja, man undrar ju egentligen. Men då kanske det är bra med den här nya lagen då med att överlåta delar av förvaltningen till någon som... Men då måste man ju ha, så att säga, en teateruppsättning som skapar den optik som gör det politiskt trovärdigt och motiverar att man ber om sån hjälp. Mm. Var hamnar vi då någonstans? Ah. Scary. Aha. Ja, ja, ja. Ja. Informationen kommer. Dropp, dropp, sa det förut. Dripp, dropp, dripp, dropp. Eller dripp, dropp från början. Sen sa det dropp, dropp. Sen börjar det påla lite. Och nu vågar man säga att den här veckan blir mer händelserik än förra. Mm. Det kommer att bli dramatiskt alltså. Mm. Så är det bara. Så är det bara. Mm. Och ja, och då kanske det är praktiskt att ha Barack Obama. Men frågan är alltså, jag tror inte man ska ropa för högt än. Nej, han har gjort ett par rätt så korkade grejer. Men visst, han kan ha varit lite småstacklad från början bara. Mm, och trott att han ska hitta en lösning längs vägen. Ja. Men det är på något vis viktigt att exponera vilka människor och grupperingar som ligger bakom vad i det här just nu. Så att människor ser, så att människor förstår. Mm. Rabbla fakta, sa ni. Jag vet inte, jag tror inte det är så bra alltså. Men de som tycker att det är bra, jag tycker ni ska rabbla fakta då. Jag tycker, om ni tror att det är så bra, så gör det alltså. Jag tror inte den, jag säger så här att, jag ska säga någon, ja, empiriskt belagd skulle jag kunna säga, grund. Då tror jag inte det är modellen. Faktiskt alltså, det räcker inte att berätta om Ivar Kreuger helt enkelt. Men försök för all del, gör det. Sådär. Mm.
Ja, och befolkningen hade alltså aldrig trott på att det fanns en sån destruktiv makt i USA och världen, om man bara hade sagt det rakt ut alltså. Man kunde ju ha sagt då fakta alltså. Wallenberg medverkade till Krügerimperiets fall. Och med rätt så stor sannolikhet också Ivar Krüger salig hädangång. De berikade sig rätt så ordentligt på den så kallade Krügerkonkursen. Det var ju konstigt. Människor måste få känna, se och höra om vansinnet för att förstå hur enormt stort det här är. Det är bara så. Det är bara så helt enkelt. Ja. Och då kommer allmänheten börja att engagera sig på allvar. Göra motstånd mot det här. Upplysa till vidare ledning och upplysning. Och världen står på randen av ett kärnvapenkrig alldeles snart alltså. Och även de sista motsträvningarna, de som har vägrat att tro på den här frågan om att den djupa staten faktiskt existerar, kommer att vakna. Ingen vill bli uttagen för att strida för något som de inte tror på. Och det krig som är tänkt att bli ett missilkrig är något världen aldrig upplevt alltså. Ja. Och vad ska man säga? De här flödena, och speciellt de här flödena med militära sjöfarkoster. Ja, det är som det är nu helt enkelt. Och man kan se det, att det är liksom lite på gång då just nu. Och det är lite grann som man, därför kör man upp i USA där med Sam Wolfers. Men som jag sagt hela tiden, vi kan inte hålla på lalla som på X-22. Alltså det är liksom inget läge här. Alltså, vi hade gällstugor till 1850-talet, ungefär när Wallenberg bara bildade bank. Alltså. Det är för att få lite perspektiv på det. Så alltså. Så vi måste ha något annat alltså som... Och därför har man väl då från ett antal personers sida då tagit tag i den här saken. Så är det ju. Ja. Och Rådmansö-bataljonen, KB1-brigaden. Ja. Märkligt. Boken utspelar sig, inte till en obetydlig del i regionen. Brohuvudet upprättas i Kapellskär. Kappelskär. Har du alltid tjafs om vad man skulle kalla det där för? Martin kanske vet, han är expert tror jag. Han sitter ju jämt där i sin båt. Den gamla havet kanske. Hemingway. Sloppy Joe's. Sloppys förresten. Varumärke det också. Ja, ja. Festligt. Ja, det är som i Some of All Fears, alltså det här med de här nazisterna. Jag vet, jag la upp då för ett par månader sedan då det här baksidan på den här klockan, en bild på den. Med en svastika på, kommer de kanske några ihåg. Det finns på bloggen annars. Ja, konstigt. Konstigt. Jag tänker att FOI gjorde sån bravad av det där. Och jag fick nästan hela sidan 91 där. Ja, fantastiskt. Fantastiskt, fantastiskt helt enkelt. Och Trump, han säger att ja, vi kan ha fred och jag kan vara fredsförhandlare. Jag garanterar att jag lyckas. Jag känner båda parter. Ja. Och när väl de här larmen går och vi får höra talas om att missiler är på väg hit och dit. Och jag har väl sagt några gånger, tror jag vet inte om ni kommer ihåg det, men jag tror jag har sagt någon gång att jag skulle vilja se lite överflygningar
är det kaxigaste liksom. Flyga förbi bara. Ja, alla skiter ner sig när han kommer på väg in liksom. Det går, har inte så lång tid på sig då. Och skitar ner sig man ändå alltså. Mm. Och sen flyger den över bara och flyger bort till Sibirien och försvinner någonstans där. Mm. Det vore speciellt. Mm. Some of all fears. Vincero. Mm. Nessum Dorma. Mm. Ja. Och de som jagar på för att få upp det här kriget på näthinnan hos människor, det är fake news alltså. Men nu behövs det samtidigt, så de måste få hålla på också. Mm. Folk måste förstå den verkliga innebörden av atomvapnet. Mm. Så är det ju också alltså. Ja. Konstigt alltså. Och Trump kommer att säga, vi behöver inget krig. Jag tar på mig att tala för fred. Ge mig en chans att prata fred. Om Trump stoppar vansinnigt med kriget som är på väg, då blir människor glada. Mm. Ja. I detta läge kommer mänskligheten att se krigsivrarna å ena sidan och de personer som vill mäkla fred å andra sidan. Mm. Alla kommer inte hålla med om det här. Det finns en minoritet som har svurit sig för hårt alltså. Bundit sig för hårt till djävulens bibel. Ja. Den filosofiska materialismen. Ja. Mycket speciellt. Snart ska vi förresten börja prata om träning och såna här grejer. Det är en massa grejer vi måste prata om som kommer senare. Men det blir lite senare skede i det här folkbildningsprojektet. Ja, det finns massa saker att säga nu. Mm, så är det. Så är det. Mm. Egentligen är det ju bara liksom en sak som vi alla är på jorden för att göra. Och det är att dö då. Ja. Faktiskt. Så frågan är vad man vill lämna efter sig, alltså vid eftermäle. Och varför? Mm. Jag tror det kan ha med känslor, jag tror det kan ha att göra med kärlek, jag tror det kan ha att göra med moral. Faktiskt. Mm. Det är sådana värden som man odlar på den svenska handelshögskolan, Stockholms handelshögskola. Ja. Ungefär. Jaha, och Hunter Biden hamnar alltså i stora problem. Det har vi sagt redan. Hans pappa Joe där då. Han visste om sin sons affärsuppgörelser och ja, allt som sagt i det amerikanska folket. Ja, det har han ljugit om alltså. Mm. Och ja, Joe Bidens saknade miljoner visar på finansiella dokument som visar då, eller peka på att Joe Biden hade en oväntad inkomst på 5,2 miljoner dollar. Mm. Och e-mails visar att han betalade Hunters räkningar för en mega stor överenskommelse med en kines och angavs som the big guy för att få 10% reducering eller en liten gratifikation skulle man kunna säga snarare. Alla e-mails, ja, som föreligger i de här sammanhangen då pratar om att han ska få 10% på allting alltså. Mm. Och det är nu dokumenten för de deklarationer som har gjorts och de deklarerade inkomsterna kommer upp till ytan. Kongressens övergripande granskningskommitté alltså efterfrågar dem. Alla 20 skalbolag kommer att nagelfaras. Sen är det bara att lägga ihop alla pusselbitar, det är redan gjort. Ja. Och vi vet sedan tidigare att Joe Biden förnekade totalt förnekade kännedom om Hunter Bidens affärer och speciella deals. Nu uppdagade sig att det nära samröret var frågan om istället. Och Joe har haft alla affärer med Hunter, ja, som han har genomfört. Han har haft en del i det här då. Mm. Ja. Och
vi får som sagt se här hur fort det här går, men det måste ju så att säga taktas med övriga perspektiv i utvecklingen, för det ska bildas en större bild när man korstabulerar så där. Och... va? Rabbla fakta, innehållsförteckning. Ja, men som sagt, gör det. Så, vi får se om det blir bra. Ja, korstabulera inte, utan bara lär er rabbla en lista bara. Det är bra. Mm. Ja, det är bara att följa order, och han hotas och har sig, men det har vi tagit upp förra gången det där, så att... mm. Som sagt, vi kan inte hålla på riktigt som i USA, för det här är inte USA, det här är Sverige. Och vi hade centralbanken stund innan USA uppstod, hur den uppstod då. Mm. Ja, det där är ju lite speciellt faktiskt. Alla kan i alla fall se nu att ja, Joe Biden är ägd av Ukraina och Kina, och han har sålt statshemlighet för att berika sig själv helt enkelt. Och ja, han har öppnat gränser så att illegala invandrare lätt kan ta sig in för att hjälpa den djupa staten att genomföra ja, olika verksamheter. Ett övertagande av USA och så vidare. Mm. Undrar om det här finns i Sverige? Mm. Tänk att inte... tänk om det är så i Sverige också. Att den djupa staten finns i Sverige. Och den här migrationsverksamheten fyller syften av olika modeller. Och så har ändå SD glömt liksom. Men de har ju fått en ny kvinna där nu. På toppen. Mm. Jimpan är långsommarledig. Mm. Ja, alltså den gängse rekryteringsgången, den kan ni ju glömma. Det är ju liksom inte... det är väl en fördel med att ha de här jävla skitiga partiverksamheterna. De går ju att göra om hur som helst bara. Det är ju som inget... det är ju liksom inte lagar huggna i sten liksom. Exakt alltså. Nej, nej. Fråga Korv-Johan liksom. Mm. Det är speciellt alltså. Och det här är väl 100 gånger större än Watergate, och trots det så skriver den ja, korrumperade prostitutionen där inte en bokstav om det här. Nej, verkligen alltså. Ja, och som sagt, hur kom det sig det här med Prigozjin där? Mm. Han hade ju hela Ryssland på fall alltså. Eller hade han inte det? Hur var det egentligen? Vad sa? Det lät inte konstigt. I ljuset av det här med de här 6,2 miljarderna och så vidare. Så här. Alex Schulman liksom. Vad har Alex gjort? Som han inte borde ha gjort, som han ångrar nu. Bara var det allmänt dum i huvudet. Ja, men det är väl ingen som tvingar honom att skriva det där för det liksom. Det kan räcka nog inte. Nej, det tror jag inte. Han måste gjort något annat. Mer. Sämre. Mm. Mer klandervärt helt enkelt. Verkligen, verkligen konstigt alltså. Ja. Det där är ju... varför stannar han egentligen? Ja, konstigt. Det kan nog vara så att CIA blev lite blåsta där helt enkelt. Det tror jag nog faktiskt. Ja. Det ser faktiskt ut som Putin slog CIA på deras egen intrigplan halva alltså. Ja, precis. Och... ja, och det här försöker då störta Putin, men Putin hade vidtagit mått och steg redan innan och gripit folk i sammanhanget då. Ja, han var ju beredd liksom. Ja. Kan det vara så att CIA var infiltrerat alltså? Och folk som motverkar den djupa staten? Kan det vara så? Ja, det vet vi ju inte. Så det är helt säkert. Och vi kan i alla fall inte tala om det är så. Vi kan ju säga lite så här, varför tala alltid i gåtor? Ja, varför? Vänta nu. För alla som håller på så här, om vi kan inte ligga exakt i fas med USA. Vi har helt annat utgångsläge.
på vårt opinionsbildningsklimat. Vi kan inte ligga lika. Det var liksom inte, de är fortfarande inte framme vid att förklara vad reflexiv kontroll är på det sättet. Det är ju knappt där alltså. Mm. De är fortfarande mera upfront så. Mm. Det är ingen läge att förklara monetärmekaniken mer än glidande lite kanske. Mm. Så. Men så kan inte vi hålla på. Nej. Vi har vår industrihistoria. Mm. Det har vi. Mm. Och vi vet vilka namn, vilka strukturer, vilka personer. Mm. Vi kan koppla det globalt. Korstabiler. Det är ju konstigt alltså. Mm. Som sagt, tredje världskriget. Ja. Ja, det där är mycket märkligt ändå alltså. Mm. Och frågan är väl om inte Prigozjin-grejen också är... Mm. Det kan vara båda hållen i och för sig sådär. Mm. Eller var det bara för att exponera Alex Schulman och gänget igen, ännu mer? Mm. Kanske som FOI-undersökningen kommer... exponerat till exempel så att Sverigedemokraterna aldrig pratar om det här med migrationen, att den är skapad av de intressen som antiglobalister som Sverigedemokraterna aldrig nämner. Ja, det är lite konstigt alltså. Faktiskt. Får jag nog säga. Och det här med förräderi, alltså det är en allvarlig fråga i USA där. Det. Dödsstraff och sånt, ja. Mm. Ja. Och även om alla underrättelsetjänster i USA visste att det här skulle komma, så måste Putin ha fått vetskap om det från någonstans i alla fall. Mm. Ja. Och det är ju speciellt alltså. Wagnergruppen är alltså de som finns i Ukraina normalt sett och slåss mot ukrainska folket. Ja, det är ju inte riktigt sant. Så säger ju amerikanerna. Det är det ju inte. Ja, det här med legoknäkteri, det verkar vara lite omodernt alltså. Det måste jag säga. Det verkar helt värdelöst helt enkelt. Ja. Och som sagt, i en intervju säger Putin att han kan förlåta, men han kan inte förlåta förrädare. Nej. Alltså de här alternativarna då. Om vi leker med tanken. Som säger då att vi är mot globalismen, vi är mot... Men som aldrig liksom adresserar vad som egentligen borde adresseras. Antingen beroende på att de inte förstår tillräckligt mycket, eller så beroende på att de förstår tillräckligt mycket och ser någon annan nytta med att bete sig som de gör. Mm. Vad är det för någonting då? Är inte det någon form av förräderi? Medvetet eller omedvetet, man motverkar ju saken allas bästa gällande befolkningen i Sverige. Mm. Gamla madame Armfelt, alltså inte Eva Dahlbeck, utan när hon, i de scenerna där hon sitter och skriver de här invitationskorten, alltså inbjudningskort. Alltså. Mm. Hon var särskilt nöjd med de stora bokstäverna. Ja. Det var ju så. Hon älskade människor. Hon skulle kunna ha dem uppstoppade i långa rader. Ja, man vet ju inte. Konstigt. Konstigt, konstigt, konstigt. Ja. Och man tror från många republikaners sida också att det inte är så bra om Trump vinner. Rhinos, ja.
Ja, och man säger att om Trump vinner kommer han aldrig att lämna Vita huset. Han kommer att låta skriva om konstitutionen så han kan inneha presidentämbetet i mer än 2 perioder. Ja. Ja, jag vet ju inte. Och Jack Smith där, ja. Det verkar vara en riktig lirare alltså. Kanske man visste från början. Tänk om det här är planerat. Tänk om det är koordinerat med andra länder och så vidare. Att den den geopolitiska utvecklingen måste taktas med de här inrikespolitiska förloppen. Kanske den här är ungefär någonting som beskriver situationen här i Sverige. Inte så mycket geopolitiskt kanske, även om det är en del geopolitiskt också. Det där är märkligt alltså. Den inflytelserika svenska ambassadören i Washington, han heter Oxenstierna i den boken. Inom Stellenborg visste vem Axel Oxenstierna var, tror ni det? Jag är osäker. Jag är lika osäker på det som frågan om Ivar Thor Grey hade en aning om det här med kolonialväldets verksamhet. Soldaten i 13 faner, dock aldrig den svenska, kunde man ju sagt också. Stellan sa ju för övrigt, han är rolig, var ju rätt rolig gubbe alltså. Jag vet att mödernet, min mors alltså, förfasade sig. Han, det var en sån här bataljonspryl av något slag då på H-plattan på Livgardet där Stellan skulle hålla låda då en stund och vad det nu var. Och mödernet var, hade vägarna förbi helt enkelt och som sig ibland var då i, och tjänstens vägnar alltså, så och skulle titta på det här fantastiska spektaklet då. Och Stellan skulle förklara då själva den strategiska betydelsen för krigets utgång när det gällde då Rådmansölandet alltså. Rådmansö utan broar är lika intressant som en hora utan fitta. Det var inte alla högerstatstjänstemän som tyckte det var skitroligt helt enkelt. Det var rätt mycket grabbar som flinar lite sådär. Ja, sådär. Faktiskt. Det är lite speciellt. En speciell människa var det i alla fall. Och ja, varmt hjärta hade han. Alltså, trevlig. Sådär, och roligt att prata med. Kunnig som fan alltså. Ja. Så fanns det den där Leffe Törnqvist. Han var duktig på flaggor alltså. Vad fan. Ja, men i alla fall de militära museerna, det var ju liksom riktiga institutioner det också kan man säga. Mycket speciella människor där alltså. Och värst tror jag var Marinmuseum i Karlskrona var alltså. Där var det mordförsök och grejer. Det var en dålig stämning helt enkelt på kontoret. Ja, var lite sådär alltså. Man blandade in polisen och sånt alltså. Jo, det gjorde man, fick man faktiskt göra då till slut så. Ja, så ja. Och Ryssland kommer att införa straffrättsligt ansvar för manifestationer av russofobi. Statsduman har redan börjat söka efter juridiska normer i det här. Och ja, jag vet inte. Man kan ju säga så här att om man nu ska leka med tanken då att det faktiskt finns en sån här planering då. Så kan man ju tänka sig så här att det är ju svårt att... Ja visst, ryssarna är ju redan då i Sverige då. Om man tar till exempel Deripaska och Kubal och det här. Och Torsboda och kineserna får man väl räkna vara liksom... Det är färdigt då så att säga. Men ska det hålla någonting sådär för folk som inte förstår så mycket så... Ja, då bör det finnas lite militär närvaro för den amerikansk sida. Så det får väl vara en ursäkt då att de andra redan är där. Man kan inte släppa på Atlantfibern och E14 och... järnvägen och Ljungan och så vidare och all historia kring det där, det går inte att göra så alltså. Faktiskt inte alltså. Och någonstans då i det här alltså, om de har samarbetat, är det någon fin finess med då att låta, om vi säger de här
NGO-verksamheterna grasserar så, på så sätt. Och pysslar med allmän uppvigling och så vidare. Ungefär som man har gjort i alla länder, alla revolutioner, alla militärkupper och så vidare de senaste 200 åren. Mm. Det kanske inte är någon bra idé. Nu vet inte jag det för sig sådär, men alltså, rent hypotetiskt alltså. Ja, man vet ju inte. Tänk om det... Jag vet, jag har sagt det någon gång så här. Det vore ju jävligt makabert nästan alltså. I alla fall milt ironiskt. Mm. Om svensken skulle stå på knä och be Vladimir Putin schasa ut amerikanerna. Typ vid... Ja, 2025-26. Men samtidigt tror jag inte det alltså. Det är ju liksom lite grann tankarna med... det gamla då, att det finns massa sådana värderingar kvar, men egentligen så borde ju flesta människor bli glada av att det blir bättre. Det kan ju inte vara något självändamål. En annan variant på det, det är ju liksom att ja, men Vladimir Putin till exempel säger att nej, men jag kliver av nu. Nu har jag gjort mitt. Jag har sett till att det blir inte världskrig, det blir fred. Jag har gjort det tillsammans med Donald Trump. Och då kan man ju säga så här att hur fan ska man lyckas bryta upp det här igen då? Och få igång konflikter på något bra sätt? Med någon form av politisk trovärdighet. Jag lovar, det kommer att bli riktigt jävla svårt vad det lider. Och vem vet, när det kommer till uigurer och förtryck. Kanske Hennes och Mauritz vet mer om det än vad... kinesiska kommunistiska partiet vet rent utav. Man vet ju inte alltid allting. Nej, det så kan det ju vara. Ja, speciellt alltså. Och som sagt, om inget ansvar har utkrävts hos FBI för det här då. Med Trump, kampanjer. Instigerade och organiserade av FBI, Clinton, Obama, och vidare. Mm. Ja. Som sagt, i Sverige hade vi i alla fall tur med vädret i helgen. Ja. Berg- och dalbanor och Prigozjiner och så vidare. Mm. Det är mycket speciellt alltså. Och som sagt, vad finns under den där koncernmoden? Alltså, Parks and Resorts eller vad den heter, det där modbolaget. Konstigt alltså. Mm. Ja. Och man kan ju ställa sig frågan, vad kommer att hända sen? Ja. Mm. Att de som är kvar i de här strukturerna och inte har medverkat i motverkan så att säga. Ja, då är det ju vad det är alltså. Det är ju ungefär som med nazisterna efter Nürnberg och det här, eller i Nürnberg. Men det var ju en jävla kalankasoppa där med Nürnberg. Mm. Det var ju det alltså. Hermann Schmitz liksom. 4 år. Ja, det kan man ju tycka var inte så lång tid alltså. Och som sagt, 4 miljarder rubel hittades då på Wagners huvudkontor i Sankt Petersburg och adresserade till Prigozjin där alltså. Ja. Och var det inte just det som amerikanska försvarsdepartementet tappade bort alltså? Och kunde skicka till Ukraina. Mm. Jag vet ju inte om det liksom kanske inte är något samband på det viset alltså. Men man kan nästan säga att det låter ju som fakta sådär. Och det är väl bara liksom att avvakta här nu så får vi se om det är så då. Ja. Och Donald Trump han framträdde också i helgen. Mm. Han skulle... Det var inte smithereens alltså, men det var i alla fall... slår den i många bitar då kan vi säga när det gäller djupa staten.
Ja, konstigt. Att han säger, ja. Ja. Och hård press i jakten på Ericssons licenspengar. Den där kärnverksamheten, den verkar vara lite röten. Mm. Faktiskt. Som sagt, egen nytta mot allmän nytta. Kampen i människors medvetande går vidare. Mm. Ja, det där är ju som det är. Och ja, jag skrev då igår, jag tyckte det var skitlarvigt det här alltså, med historien med Prigozjin och det här alltså. Och jag tog upp det då som ur den här boken då. Och det finns massa olika passager som är klockrena helt enkelt. Och ja, jag tyckte det var riktigt tönt i alla fall. Men så här låter det i början på den här boken, eller den här sagan då kan vi kalla det för. Den militära konflikten hade haft ett långt politiskt förspel. President, jag gjorde, och så gör man, tar man dagens uppsättning då, bäring uppsättning på det då. Presidentens reformpolitik hade misslyckats och lett till ekonomisk katastrof, social oro och upplösning av statens auktoritet. Missnöjet hos det militära etablissemanget och bland konservativa växte mot en urladdning. Federationens överlevnad hängde på en styrkedemonstration. Storkrig mot väst var vansinne. Istället riktades planerna in mot de små nordeuropeiska randstaterna. Genom ett, då finns det inga sådana, alltså, aspekter på vem som är kärna i djupa staten. Och så, det här var så där gamla tidens spel då, men ut. Och det här andra kom ju ovanpå, eller inuti skulle man kunna säga. Så, ja, och genom ett snabbt och begränsat anfall skulle Sverige anslutas till öst. Baltikum och Polen rättas in i leden och väst-nordflank försvagas. En kris i Ukraina gav det tillfälle som behövdes för att övertyga den trötte presidenten om att det var dags att sätta planen i verket. Ja, och det här är alltså i början på en artikel då i Svenska Dagbladet, ett svaghetstecken för Putin att det hände. Och ja, jag vet inte riktigt vad man ska säga, men den går i alla fall så här då. Den här artikeln, när dimmorna skingrats, vad har förändrats i Ryssland? Analytiker världen runt är eniga. Ryssland och president Vladimir Putin har försvagats. Det är början på någonting, säger Rysslands experten Gudrun Persson. Ja, ett svaghetstecken för Putin att det här händer alltså. På fredagen anklagade Wagnerledaren Yevgeni Prigozjin den ryska militära ledningen för att medvetet ha bombat hans soldater. Samtidigt som Ryssland dementerade uppgifterna utlovade Prigozjin hämnd. Ett dygn senare var Wagnerledaren anklagad för myteri och hans styrkor marscherade över den ryska gränsen. På väg mot Moskva intog den paramilitära gruppen flera städer och människor uppmanades att stanna hemma. Säkerheten i Moskva stärktes och det ryska nationalgardets specialenheter sattes i full beredskap. Alltså man kan säga så här, de flesta människor med lite så att säga militär bildning hör ju liksom att det svajar lite grann, alltså, så kan vi säga, i alla fall. Mm. Och, men som sagt, han var redan förberedd. Så, mm. Men det här, det vet man inte när det här kommer då, eller vet inte hon låtsas, eller kanske vet inte, jag vet inte. Ja. President Putin höll också ett tv-central till nationen där han talade om förräderi och ett knivhugg i ryggen. Ja. Begå inte ett ödesdigert och tragiskt unikt misstag. Gör det enda rätta och sluta delta i kriminella handlingar, vädjade presidenten. Några timmar senare, och med bara 45 mil kvar till huvudstaden, stoppades upproret. Prigozjin meddelade att styrkorna skulle vända efter avtal om deeskalering med Vitrysslands diktator Alexander Lukasjenko.
Brottsutredningen lades ner och Kreml meddelade att Wagnerledaren ska flygas till Vitryssland. Men vad hände egentligen under det dramatiska dygnet och vilka slutsatser kan dras? På lördagen var Gudrun Persson, forskningsledare vid Totalförsvarets forskningsinstitut FOI, som just har tillägnat sida 91 i en av sina senaste alster, undertecknade er alltså. Yours truly. Och ja, vad ska man säga? Det kanske säger någonting det också. Jag skulle tro det. Faktiskt. Det här är en historisk händelse med potentiellt enorma konsekvenser. Oavsett hur det kommer att gå så kommer Putin att framstå som försvagad, att han har låtit det gå så långt, alltså, sa hon till TT. När hon intervjuade i P1s Godmorgon världen dagen efter utvecklade hon sitt resonemang om händelser. Är det något jävla hemma hos reportage det här? Min spontana reaktion är, men okej, ni hajar kanske vad det här är för någonting. Mitt under brinnande anfallskrig så väljer en del av de ryska styrkorna att inta militärbasen för det södra militärdistriktet och vända vapen mot sina egna, sa hon. Ja. Douglas McGregor sa att det är liksom en enkel anledning till att man har kvinnliga analytiker på den här sidan, för män vill inte ställa grisiga frågor då, alltså. Nej. Det blir inget snack om vapensystem, prestanda och såna här grejer, utan det blir liksom lite fluffigt liksom. Sådär lite. Så. Ja. Det är, ja, speciellt alltså. Ja. Mitt under brinnande anfallskrig så väljer en del av de ryska styrkorna att inta militärbasen för det södra militärdistriktet och vända vapen mot sina egna, säger hon. Jag trodde det var Melisa, men det kanske inte hon missar. Jag vet inte fan alltså. Det här är långt från över i alla fall. Klart är att Putin kommer ut försvagad. De ryska väpnade styrkorna kommer ut försvagade. Och därmed är Ryssland försvagat. Det här visar också bräckligheten i det totalitära politiska systemet som Putin har byggt upp. Att det måste till att han går ut och håller ett tal och säger att nu måste vi försvara landet, säger hon i radion. Hennes kollega Johan Norberg, forskningsledare på FOI, instämmer. Jag gissar på att FOI i framtiden, eller går en annan framtid till mötes än vad de hade tänkt sig för 6 månader sedan. Bara det faktum att något sånt där händer är ju ett svaghetstecken för regimen, Putin, säger han Norberg där, till SvD. På kort sikt kan det se ut som att Putin har klarat en utmaning, men det faktum att upproret sker visar att statens våldsmonopol är uppenbart uppluckrat. Till följd av det senaste dygnet är kriget numera inte bara ett orosmoment för Ukraina utan även för Ryssland, då, menar Norberg. En del av kriget har tidigare kommit till Ryssland i termer av drönarattacker och attentat som är besvärliga men inte existentiella på samma sätt som det här. Jag tror att man är väldigt oroad över att man plötsligt ser att det kan bli våldsamheter även mellan ryssar i Ryssland, alltså. Gudrun Persson fick frågan i P1 hur Putin kan återfå sin auktoritet och svarar hon enkelt att det kommer inte att gå. Nej, det finns fortfarande väldigt många frågetecken, inte bara när det kommer till var Putin befinner sig nu utan också var är försvarsministern, var är generalstabschefen Gerasimov och Shoigu, alltså. De har inte sagt någonting i det här, alltså. Man får ju hoppas att de inte är så att säga känsliga för stavning, för den senaste stavningen där med S-J-O J-G-U, alltså. Jag vet inte. Lite grann så där. Är det någonting så det... Ja, jag vet inte. Kan det vara genom... Nej, inte. Nej. Ja, jag vet inte. Ja, ja. Prigozjins deal med Lukashenko är en kärna. Men det är oklart hur stor den blir när han omlokaliserar till Vitryssland. Och formerna för det är oerhört oklara. Ja. Ja, men det kan väl vara det att han har fått stålar av CIA, alltså. Eller? Kan inte vara det. Och sen talar han om det här för Putin direkt då. Kanske gjorde det redan innan. På ett tidigare skede i det här. Ja, jag vet inte. Det är svårt att veta liksom riktigt. Ja.
Och FOI-forskaren Johan Norberg tror även att Ukraina noterar upproret som ett svaghetstecken och att det kan stärka landet, åtminstone tillfälligt. Rent militärt är det dock svårt att säga vad händelsen kan få för konsekvenser för Rysslands krig, enligt Norberg. Alltså. För några dagar sedan såg det ut som Prigozjin drog ut soldaterna från sina baser i Ukraina och istället riktade in sig på Rostov i Ryssland. Men nu verkar det vara på väg tillbaka till Ukraina. Då kanske det inte blir så stor skillnad för kriget då av det här. Nej. Ja. Ja, så kommer en konstig grej. Enligt Norberg är frågan nu hur ledningen inom Wagnergruppen kommer att se ut. Kommer alla soldaterna och cheferna i ledningen inom Wagner att skriva på kontrakt med försvarsministeriet? Som de har erbjudit då. För det har de ju gjort faktiskt. Mm. Då upphör den här Leoknäck-verksamheten och det blir en annan typ av verksamhet av någon anledning. Och sen har de fått tillbaka befäl också. Ja, det där är ju märkligt. De har haft instruktörer där hela tiden. Hos Wagner också. Mm. Just det. Och Väst hävdar ju att de har ju instruktörer på andra sidan så. Och det är ju liksom inte, då har inte ryssarna klagat. Nej. Nej, just det. Mm. Kommer alla att låta den cheferna i ledningen inom Wagner att skriva på kontrakt med försvarsministeriet? Eller kommer de att, kommer det ske något annat? Jag vet inte. Vi får se helt enkelt. Vi avslutar med den givna frågan hur vi alltså då. Hur fan skulle den djupa staten göra för att förhindra att konstitutionslojala CIA-medarbetare understödda av den amerikanska militären mutade Wagnerledaren till exempel? Hur fan skulle det gå till? Det är inte så svårt att infiltrera sönder den djupa staten i CIA inifrån. Nej. Vill du göra rätt liksom? Ja. Mm. Ja, som sagt, det är som det är med den saken. Och i flödet kom det upp en Astute-klassen, en ubåt. Huh. Var inte den där, var inte någon mord på en sån där va? Mm. Hade inte hon legat och väntat jävligt länge i Engelska kanalen. Hm. Ja, hur var det där med den jävla Arctic Sea egentligen? Ja, vi vet ju inte det. I samma Wolfair så var det i alla fall. Hur var det där? Ja, där var det någon jävla israelisk bomb som man stoppade i någon läskmaskin och blåste. Just det. Så var jag. Mm. Astute Class Submarine tog Conny direkt naturligtvis. Ja, det är klart. Ja, så var det ju. Och sen kom det upp en sån här om en expedition ner till Titanic 87 där en massa bilder. Det här verkar jättekonstigt alltihopa. Ja. Faktiskt. Mm. Och som sagt, en tragisk olycka där. Låter som han, Fredrik Norberg, han fick en Grammy där på Berns. Mm. Och en tragisk olycka också då. Mm. Popsicle var det han spelade i då. Just det. Mm. Ja, som sagt. Vi får se helt enkelt. Carlsberg Group undertecknade ett avtal om att sälja sin ryska verksamhet. Hur är det med Carlsberg där? Mm, hur var det mot då, Drakenberg? Mm. Går det bra? Jag tror inte det va? Jag tror inte det. Jag tror inte det. Mm. Ett schweiziskt
ett lettiskt, ska jag säga. Dotterbolag till Swedbank ska betala 3,4 miljoner dollar i böter för överföringar till Krim. Ja, jag vet inte. Det är så konstigt. Fredrik Reinfeldt öppnar för UEFA-jobb. Ett bra jobb. Jag vet inte, kanske det är det. Ja. Ja, det går ju inte så bra för lösskäggen nu, alltså. Alltså underrättstjänstgubbarna, spionerna. Nej. De får sätta på sig björnbusemask också nu. Mm, och ha lösskägg, då kanske det är bättre. Jag vet inte. Mm. Och hur framstår väst nu då när ryktena går i fullt svang? Alltså att Prigozjin tog 6 miljarder dollar och garvade och berättade om hela upplägget för Putin. Tänk att han inte kom på att han skulle flytta på de där pengarna från det där lokalkontoret i Sankt Petersburg. Det var konstigt alltså. Det tycker jag verkar jättekonstigt alltså. Mm. Och som sagt, minsann om inte lösskäggen underrättelsetjänstkollektivet alltså sitter i skiten i en tunna alltså, och just har stängt locket på tunnan från insidan alltså. För det här är ju liksom Kalanka big time nu alltså. Mm. Speciellt, speciellt, speciellt. Ja, får man nog säga. Kadyrov tycker att Prigozjin var en dålig människa sådär. Men han är ju andra sidan ganska snabb i reaktionen. Så jag vet inte. Men jag kan inte ta så mycket fasta på det. På det viset alltså. Men som sagt. Någon sån här jävla karbonkopia på Garbo-trean där. Jag tror inte det alltså. Som sagt. Det blir delar alltså i det här. Mm. Det är mycket som ser så annorlunda ut. Så det går inte att översätta det direkt alltså. Men mycket är ju så grundläggande som man vet att det här har ju någon tänkt på förr helt enkelt. Det här är inte första gången de här tankarna är på tapeten. Och mönstren är vad de är alltså. Mm. Ja, som sagt. Det är mycket som sker och det går undan nu. Med alltihopa. Mm. Greta Garbo, ja. Ja, som det var. Var hon kompis med Ivar Kryger förresten? Ja, det var någonting med film där, va? Solna, Sundbyberg. Ja, jag tror det också faktiskt. Ja. Det där är lite som det är. Som sagt. Mm. Men, ja, då kom det upp en jävla tårta här. Ja. Det var ju konstigt. Mm. Var det midsommartårta eller vad var det för någonting? Ja, som sagt, kära vänner. Det här med lag om ändring i lagen 2020:782 om operativt eller militärt stöd. Mm. Utfärdade 30 mars 23. Paragraf 3 alltså. Mm. Ja, i fred under eller under krig mellan främmande stater får regeringen begära stöd i form av militära styrkor av Nordatlantiska fördragsorganisationen och av en stat som är medlem i den organisationen eller i Europeiska unionen för att i enlighet med internationell rätt hindra kränkningar av svenskt territorium. Regeringen får för detta ändamål överlåta förvaltningsuppgifter till den som lämnar stödet. Mm. Det kan ju innebära rätt mycket. Undrar om de har tänkt på det? Ja, det vet inte jag. Alltså, det är ju rena spekulationer från min sida alltså. Mm. Så vi tar något roligt istället nu. Ska vi inte prata om något roligt? Jo, vi pratar så här. Ränteavdraget har funnits i många olika former sedan 1928 och blev en het politisk fråga inför riksdagsvalet i Sverige 79 när det sattes till 50%. Det var alltså något högre innan alltså. Aha.
På 30-talet blev egna hemsrörelsen en politisk angelägenhet och egna hemsområden tillkom i en allt större skala över hela landet. Delvis finansierad av, statliga och kommunala medel. Mm. Ja, det var också nu som en allt större standardisering av egna hemmen skedde. Före 1930-talet var det som ett exempel ovanligt med eget badrum och ibland även elektricitet. Mm. Fick man äga dem där då? Men pengar till det där, det fick man... Jaha, men den infördes ju 31, ja. Just det, så var det, ja. Ja, ja. Konst. Sen kom de här konsumtionskrediterna där slutet 60, början 70 där. Mm. Ja, just det. Kanske man fattar, jag vet inte. Ja. År 1940 hade rörelsen vuxit i omfattning och många kunde åtnjuta det egna boendes frihet. Det var ingen löneslav eller skuldslav bland annat, alltså. Efter andra världskriget kunde allt fler inom medelklassen få tillgång till buss och bil, vilket medförde att även områden långt bortom järnvägen kunde exploateras för ny bebyggelse. Egna hem är som begrepp starkt förknippat med statsminister Per Albin Hansson och Socialdemokraterna som manifestation av folkhemstanken. Tänk, så det gick alltså, hela folkhemstanken grundades på att man skulle införa en evigt växande skuldsättning. Alltså rent, på rent mekaniska grunder så var det så. Vad konstigt. Att de inte sa något. Men han spelade ju bridge i och för sig då. Han var ju bridgepartner. Det var han ju. Per Albin alltså. Med häradshövdingen Wallenberg. Tänka sig. Det tysta spelet helt enkelt. Vad lustigt. Ja. Ja. Ja, Socialdemokraterna såg i egna hemsrörelsen en frigörelse från hyreshusen som hade vuxit upp under 1800-talets industrialisering och inte sällan kännetecknades av dåliga sociala förhållanden och höga hyror. Ja. Många egna hemsområden kallades nu enbart för villområden. Ordet egna hem var från början avsett för mer blygsamma bosättningar till skillnad från de större villorna då. Alltså tanken var att även arbetarklassen skulle få möjlighet att äga sina bostäder och en bit mark. Socialdemokraterna rörde sig senare bort från denna politik och förespråkade vid kommunala byggnadsplaneringar under 1900-talet andra hälft ett ökat skapande av hyresbostäder. Egna hemsepoken kan sägas ha tagit slut och miljöprogrammet lanserades 65-75 och det var väl ungefär då när konsumtionskrediterna dök upp. Tänka sig. Ah, vad lacho. Det verkar vara som liksom att kortare krediter får finansiera längre krediter. Ja, ah, till slut lånar man bara för det här jävla konstigt här. Alltså, hur kunde det bli så utan att någon sa något? Är det inte otroligt alltså? Ja, faktiskt. Det är mycket speciellt. Och att inte förlåta förrädare. Ja, som sagt. Och när IRS och Skattemyndigheten i Sverige tvingas exponera sig i förhållande till världens äldsta yrke. Ja, men då är det väl vad det är, va? Tror jag. Kanske. Ja, kära vänner. Med det så tror jag vi har satt igång den här veckan. Mm. Är det inte fantastiskt? Det blir lövlig. Det blir lövlig. Ja, kära ni. Ni får ha en fantastisk måndagkväll. Så hörs vi senast på onsdag. Trevlig kväll.